Ja visst, underbart. Nu ska det bli nyårstrick här. Kom nu i köket, Sejna, Sarah. Välkomna upp här nu. Peter, Bruno, Lotta, kom tillbaka här nu. Mikael, nu ska vi köra va? För att det här, nu är det nyår och då har man liksom, då är det nyårstrick. Vi har en kortlek med oss här nu. Mm. Okej, okay, alla är olika. Ja. Du kommer ta ett kort här nu, Mikael. Vilket kort som helst. Du får ta ett. Ta ett! Ja. Titta på det, visa det också för publiken. Jag vänder mig om här så att man inte ser det överhuvudtaget här nu. Det är liksom viktigt att inte jag ser det. Jag kommer greja med lite grejer alldeles strax. Du har sett det själv. Vi tar kortet, lägger in det i leken på det här sättet. Trycker in det där. Nu vill jag att du tar upp din vänstra hand. Och sen lägger du den högra handen över den här leken här nu. Så kommer jag gå in med min hand här nu och ta ett enda kort här nu, vi ska se nu. Och det var ju inte detta kortet, eller hur? Nej, exakt, och det visste jag. Jag är ju proffs. Jag är proffs. Jag tar ett kort till. Håll kvar nu. Det är detta kortet, eller hur? Ja. Ja, hjärte 5. Men det skiter vi i. Ja. För det här är mitt yrke, så jag kan detta. Det viktiga är nu att du håller där. Ser du kortleken? Ja. Bra. Lämna inte den någonting nu. För nu, mina vänner, nu ska vi försöka förvilla dig. Okej, Mattias. 1, 2. Ja. All right. Nu börjar vi med lite magi här nu. Och titta här nu, Sarah. Sarah, titta här. En duk, ingenting, men vi gör bara så här. Och så tar vi lite så här. Och vad har vi då? Jo, prickar på duken. Det är fantastiskt detta, det är underbart. Sejna, tänk på ett kort, vilket kort som helst. Tänker du på ett kort? Ja. Vilket kort var det? 7. Var det inte? Ah! Klöver 10. Den är från Sierra Leone. Specialgjord för dig. Lotta, kan du också tänka på ett kort? Tänker du på ett kort? Ja. Tänker du på ett kort? Säg vilket kort det är. Hjärte 5, inga problem. Här har vi ett helt korthus med olika kort. Här har du hjärte 5, varsågod, ta det. Tack. Ett kort trick till alla. Peter, tänk på en blomma, vilken blomma som helst. Ja. Säg det högt, vad tänker du på? Rosor! Ja visst, det är rosor! Det är för att det luktar bra, de är märkliga också. Och nu har vi här. Bruno, har du sett en duk försvinna någon gång? Nej, då ska vi bara få tag på den här jäkeln. Den försvinnade duken! Den är ännu mer stora. Ja, den är... Men nu, vänta, Mattias. Vänta lite. Mattias, lugna musiken. Herregud. Mikael. Ja. Har du nu hållit kortleken hela tiden? Ja. Har du känt under den här tiden att jag varit här och tagit kort efter kort efter kort? Nej. Du har inte gjort detta? Nej. Har du sett mig komma hit osynlig medan jag trollade fram rosor och allt? Har du sett mig osynlig? Okej, Mikael. Ja. Ser du kortleken? Ja. Titta här nu. Ja. Öppna den sakta, för jag har tagit hela leken. Nej. Den är borta. Ja.